nu ska vi höra lite liksom ner i hur det faktiskt är. För jag menar, Jeanette är otroligt duktig på att hantera det här som konsult. Vi är konsulter, jag och Sara. Men nu ska vi få höra några som har varit med om några ganska håriga kriser. Jag har den här. Nej. Till saken hör att de här känner vi och vet och så har vi försökt få med några företag, och det är jättesvårt att få kommersiella företag att prata om sina kriser, därför de har varit så pass tufft, så de som är här är riktiga hjältar eftersom de vågar ställa upp. Så Susanne, Linda, Niklas, välkomna. Då ska jag hämta min iPad. Om ni ställer nu så här, regisserar jag. Så. Och så så. Och så ska jag hämta min iPad. Ja. Välkomna. Tack. Jag tänkte så här. Kort bara liksom presentera vilka ni är och någonstans varför är ni här? Men vad är liksom den här som ni har varit med om? Linda? Ja, jag heter Linda Nordgren och jag jobbar i Malmö stad med sociala medier och kriskommunikation. Och i Malmö har vi väl haft en hel del händelser som har skapat många känslor och tankar och åsikter på många olika håll i ett starkt polariserat samhälle. Vi har bland annat haft stor påverkan av flyktingsituationen i förra hösten. Vi har haft en Malmöbo som åkte ner och gjorde fruktansvärda saker i Europa och fick stora diskussioner kring våldsbejakande extremism i staden. Och vi har haft ett större läger kopplat till socialt utsatta EU-medborgare som vi fick tömma helt enkelt. Och som också skapade stora diskussioner i vår stad. Susanne Gorne jobbar som samordnare för den redaktion som sköter sociala medier på Svenska kyrkans nationella nivå. Vi kämpar på och i somras hade vi två stycken granskningar som drog igång samtidigt, en från Ekot och en från Aftonbladet, och det gällde dels vårt internationella arbete och vad det var för resor som hade gjorts, vårt utlandsförsamlingar, inte vårt internationella arbete, och sen så gällde det vad det var för resor som hade gjorts i församlingar lokalt. Sen toppade vi det i slutet av sommaren genom att en anställd själv drog igång en debatt som handlade om ifall man skulle bära kors eller inte. Så att vi har haft helt enkelt en het sommar. Jag heter Niklas Janderby. Jag är kommunikations- och insamlingsledare på Ideella Sjöräddningssällskapet. En kort presentation av vilka vi är. Vi är ju en ideell organisation som ägnar oss åt sjöräddning, det vill säga att rädda liv till havs. Vi har 2000 frivilliga. Vi har ingenting med staten nu. Vi lever helt på insamlade medel. Och för ett drygt år sedan så drog vi om ett projekt som heter Gula båtarna. Tillsammans med mediekoncernen Schibsted. Där Schibsted stod för insamlingen och vi stod för själva projektet att ta ner två båtar till grekiska Samos. Där vi då jobbade i flyktingkrisen då, över Medelhavet. Där flyktingströmmen var som störst då, förra hösten. Då. Så att det är nästan precis ett år sedan nu. Och vi är en organisation som är extremt ovana vid kritik överhuvudtaget. Och det fick vi vår beskärda del av, kan man väl säga, i oktober, november förra året. Så att det är därför jag är här. Mm. Vad var det värsta med att hantera de här kriserna? Jag kan börja. Mm. För att jag frågade min redaktion, vår redaktion, vad var egentligen det värsta med det här drevet och den här enorma aktiviteten som vi fick? Vi hade ju kanske sammanlagt 800 kommentarer som vi tog hand om under några dagar bara kring de här olika ärendena. Sen blev det ju ytterligare liksom en rörelse i slutet på sommaren. Och egentligen så var det inte så hemskt när det pågick, för att vi var ganska förberedda. Vi är vana vid att vara väldigt aktiva i sociala medier. Vi har ju lagt upp en sån typ av bemanning och sånt jourarbete. Men
Det som gör ont är ju när det blir den egna organisationen som börjar ifrågasätta oss själva. Så var det för oss som kyrka, att det har funnits liksom människor som har varit illa liksom, i de här diskussionerna helt enkelt. Mm. Alltså, vi kan väl säga att det är på två plan egentligen. Det var tufft för de medarbetarna vi hade som satt och svarade dagligen på alla de här kommentarerna i sociala medier. För det var ju två läger på något sätt. Vi fick kritik för att vi gjorde för mycket i båda ärendena, alla händelserna. Och vi fick kritik för att vi gjorde för lite. Så det är ju ett polariserat samhälle vi lever i. Så det var ju kritik från väldigt många olika håll. Och många av de som satt dagarna ut och dagarna in och svarade på de här, som sagt, väldigt många hundratals kommentarer, mådde psykiskt och känslomässigt dåligt när de gick hem på dagarna. Vi fick börja jobba med debriefing innan slutet av arbetsdagen. För att man börjar som medarbetare misstro vår värld och må dåligt och känna att det inte fanns någon räddning för vårt samhälle längre när man sitter i frontlinjen på det sättet. Så det ställer ju nya krav som arbetsgivare hur man stöttar sina medarbetare i såna här händelser. Den andra delen som upplevdes väldigt frustrerande för de här medarbetarna som satt och svarade var att man inte kände att man fick det stödet internt. Det fanns en för liten förståelse internt i vår stora organisation, framförallt på ledningsnivå, att det här faktiskt pågick och vad det innebar i sociala medier. För lever man inte själv i den världen så är det väldigt svårt att förstå och se vad som pågår. Jag vill påstå att en stor del av vår ledning faktiskt inte har konton på till exempel Twitter. Och en del av dem har faktiskt inte ens det på Facebook. Och är inte inne och ser hur det ser ut i våra sociala konton för vår kommun dagligen. Så att det var att jobba motström externt och det var jobbigt att jobba motström internt. Man känner att man hamnar i ett mellanläge helt enkelt och det sätter stora påfrestningar. Jag kan bara skriva under på det här du sa med alltså man tappar någon sorts tro på mänskligheten. Jag tror jag sa nästan uttryckligen de orden i framåt december där, att innan jul, att nu känns det som att vi har nått botten verkligen. Liksom. Och det var väldigt tufft tycker jag för alla på jobbet. Hur gjorde ni då? Liksom, hur gjorde era organisation? Ni pratade briefing. Vad gjorde ni i Svenska kyrkan till exempel? Alltså jag håller helt med att man blir väldigt liksom man kan bli nedbruten psykiskt för att man får så mycket hat. Eller hat, alltså det handlar ju om att människor är besvikna. Om det är reella saker som de tror att vi som organisation har gjort, så kanske de har varit medlemmar jättelänge och betalat pengar till Svenska kyrkan. Och så läser de svarta rubriker att någon chef har liksom levt lyxliv då. Det är klart att de blir besvikna och vill uttrycka det. Och då blir jag som jobbar i sociala medier och som är redaktör, jag blir måltavlan. Jag måste omhulda detta i min själ så att säga. Och när jag sitter då timme efter timme och svarar, så kan jag till slut själv antingen bli ledsen eller så blir jag irriterad så att jag riskerar liksom att snäsa tillbaka till någon. Och då kanske visar det att just den personen var inte troll, utan den var faktiskt en som ville fråga en ärlig fråga. Så att vi debriefade oss själva alltså till en början under de här tuffa perioderna. Men nu har vi också en rutin på debriefing, så att vi har en extern person som vi kan få debriefing av när vi behöver. Och sen ändrade vi också rutiner för vila och för ledighet. För att vi trodde liksom att men nu kan vi väl köra på som vanligt efter den här krisen. Och så kanske vi inte tog ledigt, utan nu börjar vi med business as usual. Och så inser man att jag är innerst inne otroligt trött, och det är mina medarbetare också. Att vila är ju någonting som vi så att säga har upptäckt är någonting man behöver i livet. Chocker. Bra, han var skönt. Vi jobbade mycket med att så här, göra sakerna tillsammans. Vi är en grupp på, då var vi en grupp på 6 personer, nu är vi en till. Men att alltså, som du säger, göra det tillsammans, diskutera hela tiden. Jag som arbetsledare då hela tiden var öppen för frågor och också ge mig in i striden själv. Alltså leda genom att gå först. Liksom så. Tror jag var också viktigt. Det får vi fråga mina medarbetare. Men alltså att det, man gör det där tillsammans och inte kastar ut någon till vargarna, utan det är vi som gör det här. Mm. Vad fick det för konsekvenser
för organisationen? Mer än de faktiska där att ändra lite. Men vad har det fått för konsekvenser nu? Alltså det är svårt också som kommun att sitta och prata om de här. Visst var det drev som hände alla gångerna. Men det är det kommunala uppdraget att jobba med de här händelserna och de här frågorna. Det är det vi gör till vardags. Det är vårt uppdrag. Så att de kommer vi fortsätta med att jobba oavsett. Sen kan man ju resonera om vad det innebär för förtroendet för oss som kommun, men framförallt också kanske egentligen för förtroendet för offentliga Sverige i sin helhet. För det ska man också komma ihåg att oavsett hur en myndighet agerar så slår det alltid tillbaka på hela offentliga Sverige. Så det mest har fått oss att fundera på, det är ju att resonera om hur det faktiskt är att som myndighet verka i ett polariserat åsiktssamhälle. Och vad det demokratifrämmande uppdraget innebär som myndighet i ett sånt här samhälle i en digitaliserad värld. För att enligt regeringsformen har myndigheter ett uppdrag att jobba demokratifrämjande och stå upp för de grundlagsvärderingar vi har kopplat till diskriminering och åsiktsfrihet och yttrandefrihet och allas rätt att göra sig hörd och jämställdhet och liknande. Och det har vi ju gjort länge via bibliotek, via skolor och liknande. Men vad gör vi i den digitaliserade världen då? Så för vår del har det mest startat igång ett arbete internt att börja resonera kring hur vår roll ser ut som demokratifrämjande aktör i den digitala världen. Spännande. För vår del så var det ju en praktisk insats från generalsekreteraren som alltså är chef över de chefer som främst var granskade. Så att det var en stor fördel för vår krishantering att vi hade en ledning som förstod att här gäller att agera snabbt och med kraft, vilket hon gjorde. Så att genast så togs två personer ur tjänst och sen så tillsatte hon en extern genomlysning av arbetet. Och det var väldigt skönt för oss som redaktörer att kunna ha någonting att svara upp med. När människor skriver till oss och säger jag är jätteorolig, varför gör Svenska kyrkan så här? Håller med dig, det är jätteviktigt att du kan lita på att Svenska kyrkan använder pengarna på ett rätt sätt. Och vi har satt igång en genomlysning, vi kommer titta på det här. Och det här har också lett till såklart åtgärder. Och det skulle jag vilja lägga till på den här listan på bra grejer för att en kris ändå ska gå att lösa. Det är att man har ett förtroende från ledningen som dels förstår att det här är en riktig kris fast att det bara är i sociala medier. Och som dessutom förstår snabbheten, att man måste agera nu för det här kommer kanske hålla på i 3 dagar. Sen har det spelat över och sen är det nästa kris. Och att man också som redaktör då kan ha ett budskap som man kan ge till alla de här som ställer frågor. För vår del så är nog resultatet väldigt, väldigt positivt. Vi hamnade i den här krisen med buller och bång. Och vi hade också, ska man säga i ärlighetens namn, väldigt mycket positivt inom detta. Det var inte bara sådana som tyckte det här var negativt. Men det som begav i slutändan så här, det var ju att vi... Ja, en kollega till mig formulerade så här att det här projektet förtydligar vad vi är för någonting. Vi är en humanitär organisation som räddar liv. Det har inte alltid kanske varit självklart hur vi ses i Sverige. Vi hjälper båtägare att dra hem båtar. Är det att rädda liv? Ja, det är faktiskt det. Vi hjälper dem ur vattnet. Och vi hade ju liksom sådana som kritiserade oss då under krisen. Så att det kommer få ett jättemedlemstapp. Ni kommer hoppa av folk. Jag vet väldigt många som kommer hoppa av och sådär. Och nu ser vi resultatet att vi gick från 102 000 medlemmar till 107 000 medlemmar i år. Så att ja, det har blivit bra. Hur gick det för er? Nej, det gick dåligt. Nej, men vi har en enormt stor organisation. Vi har ju 6,2 miljoner medlemmar. Där också många är passiva medlemmar. Så att de kanske inte riktigt ens vet att de är medlemmar i Svenska kyrkan. Men sen finns det såklart människor som då... Det här blir droppen. De kanske har tänkt länge att jag ska nog lämna kyrkan. För att jag känner inte att kyrkan är relevant i mitt liv. Och då tar de den här händelsen och de här händelserna till att liksom göra slag i saken och gå ur. Så tyvärr så, ja, vi hade ett ganska stort medlemstapp nu under sommaren. Ovanligt stort hade vi. En kanske lite konstig fråga en sån här, men vad var det roligaste? Det för jag följde ju framförallt Svenska kyrkan eftersom jag då, som ni kanske inte, som många vet, jag har varit präst i Svenska kyrkan för väldigt många år sedan, så jag har en viss
förkärlek för den organisationen fortfarande. Och jag följde och såg ju då, ni har ju en präst med i den här som var väldigt bra många gånger. Och rolig ibland till och med lyckas som var mitt i allt. Men vad var det roligaste ni mött ändå i den här situationen? Kunde man hitta någon sorts liksom, för att överleva, något roligt i det? Ja, men vi hittar ju småsegrar i att vi faktiskt lyckades med vissa av våra mål under de här händelserna. Alltså, tittar man på till exempel flyktingsituationen och avflyttningen av ett stort läger med socialt utsatta EU-medborgare, så ser vi ju en jättepotential för en kris i krisen med social oro i vår stad, eftersom åsikterna var så polariserade och där vi hade aktivister på båda sidor. Och det hade ju varit ett jätteproblem för oss i de här händelserna, för att det var ansträngt och jobbigt som det var. Och vi hade ju satt som ansats att svara på exakt alla kommentarer i de här trådarna som hände. För att det är ju också det som är skillnaden på kanske en offentlig myndighet och ett företag. Men i och med vi såg potentialen för sociala oro, så måste vi också tänka på varför skriver de här människorna in. Och vi har pratat mycket om att det handlar om rädsla, allt det här hatet. Att det kan vara osäkerhet, att det är maktlöshet, att man inte känner sig lyssnad på, hörd, sedd. Att man inte har en roll längre i vårt samhälle. Och då tänkte vi att det som myndighet är väldigt viktigt att faktiskt visa att vi faktiskt lyssnar och ser och hör alla våra medborgare oavsett vad de tycker och tänker. Sen tog vi ju givetvis bort om det var kränkningar, personliga angrepp, hot och rasistiska inlägg och sådär. Vi tolererade såklart inte allt. Men annars så svarade vi i princip på allt. Och visst, det var ju en del av det som var tufft, men det var ju också faktiskt en lycka och seger när vi stod där och det var klappat och klart och det faktiskt hade gått lugnt till i staden förhållandevis. Det var liksom, där blev inga upplopp, där blev inga sammanstötningar, där blev inga andra större krishändelser, utan det utspelades digitalt och där var vi i frontlinjen och kämpade och lyckades. Så det är vi väldigt nöjda med och glada och stolta över idag. Någon mer? Roligaste? Ja, nej, men det, alltså, om man är lite så här maniskt lagd så tycker man ju att det är roligt när det osar lite. Så att man blir lite upp i varv. Liksom. Men då återigen så måste man komma ihåg att det är en stor stress på en system. Så att man måste liksom tagga ner sig efteråt. Men det som jag personligen tycker var roligt är när jag kunde följa liksom lokala kommunikatörer som faktiskt var ute och svarade i lokala forum. Alltså det kunde vara någon grupp i Huddinge där det var Svenska kyrkan hade rest väldigt mycket i den församlingen och en präst gick ut och tog debatten och svarade och faktiskt fick människor att förstå att det här är inte stora summor och vi har tänkt igenom det här väldigt mycket. Då kände jag mig väldigt stolt, för då kände jag att det här är inte bara vi som jobbar på nationell nivå, utan det har liksom berört vår organisation, att det är fler liksom som tar samtalen. Sen så fick vi också rapporter att de som hade pratat med oss på Facebook och sen gått till liksom den webbplatsen där man kan ladda ner en utträdesblankett, de var mindre benägna att faktiskt ladda ner den. Så att det såg vi som ett tecken på att samtalen som de hade haft med oss hade ändå gjort dem mindre benägna eller kanske mindre irriterade eller kanske fått en större förståelse för vad det var som hade hänt egentligen. Klickade och kollade så ni sa sanning, men sen tänkte nej. Ja, alltså de hade ju rätt ändå. Liksom. Nu hänger inte jag med, jag är för trög. Vi kände oss bra i alla fall för att vi hade haft det samtalet. Jag var inne lite på resultaten med medlemmar och att vi faktiskt också räddade nästan 2000 människor i vattnet. Men om jag får vara lite själv... Det är rätt roligt. Ja, det är rätt roligt. Men om man får vara självisk så handlar det nog mycket om alltså vår arbetsgrupp. Vi var tillsammans som grupp ganska nya och det här svetsade ju samman oss något enormt. Så att få jobba så tajt ihop under en väldigt intensiv period, det har vi väldigt mycket gott av idag. En mer, för vi har ju liksom Jeanette berättat och ni har berättat vad man behöver med ledningar och mandat och sådana saker. Mer då, vilken plattform är knivigast att jobba med av de sociala medierna? Jag kan väl säga att för vår del är det nog, vi är väldigt aktiva på Facebook, lite på Instagram, ännu lite mindre på Twitter. Men vi tycker nog att Twitter är jobbigast att jobba med. Därför blir man, där blir man ansatt från ganska många olika håll. Liksom. Facebook var väldigt tydligt. Och det är där vi har våra följare. Och det är där det händer för oss. Liksom. Men där var det väldigt tydligt att det var ett drev som var styrt av liksom, vad man tyckte om flyktingpolitiken i det fallet.
Och där vi försökte förklara gång på gång på gång att det här är inte ett, vi är inte en politisk organisation, vi är en humanitär organisation, en humanitär insats, och kunde stå fast i det. Så här. Men på Twitter kom det lite andra sådana här konstiga vägar in, liksom, där man inte riktigt vet hur man ska hantera det. Så det tycker jag nog var den som var svårast. Alltså jag håller med. Jag tycker Twitter också är svårast, men det, vi såg ingen skillnad faktiskt i dreven på det sättet. Men upplevde att det blev svårare för att, just för att det är begränsat med 140 tecken. Vi kände att det, debatterna var komplexa. Det var inte liksom enkla svarta vita svar på de frågorna som kom in. Och det, vi behövde belysa komplexiteten, och det blev svårt med begränsningen i forumet helt enkelt. För det är ju det som blir de här händelserna som vi har rökat ut för i alla fall. Det är ju väldigt komplexa frågor, och debatterna, eller vad ska man säga? Det var ju inte riktigt debatter ibland, men kommentarerna som kom in, de var ju väldigt svart och vita och ville ha enkla svar. Och framförallt på Twitter var det väldigt mycket stark polarisering, svart eller vitt. Och det, vi ville ju inte dra debatten dit hen, utan ville belysa komplexiteten. Och det var svårt i det forumet. Jag håller med generellt sett också att Twitter är... jag tycker att det är en hårdare stämning också på Twitter många gånger. Förutom när det är ett riktigt drev, då, är det, då kan det vara stentufft på Facebook också. Men sen fick vi lite grann intern kritik för att vi som redaktion inte var ute på andra forum och svarade. Men vi hade inte tid. Alltså vi har inte alls resurser för att gå in liksom på andra forum på nätet och bevaka och liksom besvara kanske några större, men så det var väl, jag skulle säga att svårigheten kan vara en intern diskussion om vilka forum man ska vara på, att vi hade fullt upp med de kanaler som vi hanterar idag så att säga som redaktion. Sista då, en viktig sak förutom där när jag säger, vad är den viktigaste lärdomen ni drar inför framtida kriser? Det är för lite som vi säger, det handlar inte om utan när nästa kommer. Vad är den allra viktigaste lärdomen? Men för mig är det faktiskt, och det låter ju hemskt att säga det här egentligen, men vi har varit inne på det många olika tidigare förmiddags också, om det här att man faktiskt måste bli avtrubbad. Det är väldigt lätt att ta åt sig snabbt i det som går, och också, men lite som Jeanette också var inne på det, att ibland måste man också vara tyst och man måste avvakta, och man måste också börja värdera vad är många och vem är de här. Och det var en stark debatt hos oss, för att det, vi som myndighet vill ju väldigt gärna värna väldigt högt om integritetsskyddet och inte gå in och kolla upp våra medborgare. Men vi fick ju till sist faktiskt gå in och kolla upp ett par stycken som återkom hela tiden och lägga upp specifika taktiker för att bemöta dem. För att vi märkte att de trummade upp en stämning i trådarna som gjorde att den debatten som faktiskt pågick, som var positiv mellan våra medborgare, förstördes. Och de, liksom, sådana grejer var tuffa och värderingsmässiga diskussioner att ta internt, men också nyttigt och viktigt att inse att man måste våga göra det. Och den tar jag med mig faktiskt, att det utmanade oss som organisation och arbetsgrupp att sitta i de här händelserna, och vi har lärt oss mycket längs vägen. Jag håller med, och jag skulle säga också att man redan från början, som Jeanette sa, i fredstid, att man har ett upparbetat, en upparbetad närvaro, så att man är trygg och van vid att vara i sociala medier, att det finns människor som har det som sitt ansvar, så att när väl krisen kommer så kan man bara koppla på och kanske addera med resurser, addera med mer människor, men att man ändå redan har en upparbetad liksom, en sorts rutin för hur arbetet fungerar, för att annars är det väldigt svårt att liksom, vem ska ta det här nu då? Liksom. Så var det inte för oss. Vi visste precis vem som skulle ta vad. Däremot så blev vi trötta och vi behövde ta in mer folk. Men att ha det. Och sen det här med faktiskt en sån liten enkel sak som markservice. Att man servar de här som sliter och pratar, liksom talar i sociala medier och fixar lunch till dem och kommer in med frukt och liksom såna grejer. Det betyder oerhört mycket faktiskt. Så att, och sen då såklart återhämtning, som är också väldigt viktigt för personalen att få det sen efteråt. Alltså mycket av det här stämmer på oss också, men det jag tar med mig tror jag är alltså, tänk ännu bredare än du trodde var möjligt vad som kan bli en kris. Alltså för vår del så
hade vi gjort upp svarspolicy, vi hade jobbat i fredstid, vi hade funderat på vad kan bli det värsta vi kan få frågor på här. Och det blev ännu värre, alltså ännu, som vi var inne på i början, ännu större avgrunder öppnade sig än vad vi trodde var möjligt. Och det gör att man blir förändrad som människa lite grann, kanske ännu lite mer cynisk, men det måste man nog nästan bli då, tyvärr. Mm. Tack för det. Frågor? Några? Där. Hej. Ja, ni har pratat lite grann om att det har varit tufft med organisationerna internt. Att få alla att hänga med på att det är sociala medier behöver resurser. Har ni upplevt efter de här kriserna att det att ledning och organisation förstår det bättre nu? Och hur har ni jobbat med det efteråt? Alltså, jag skulle vilja svara ja, men det får nog bli ett nja. Det är fortfarande, jag tror visst att det har säkert tänts lite ljus här och där och att man har börjat vakna upp lite, men det är fortfarande en uppåtsbacke, för jag tror också att det gör ont. Det är något nytt man inte är van vid. Det är många som tycker att borde vi verkligen svara på det där? Är det rimligt? Är inte det bara trams? Och det leder ju ingenstans, så det är bara hat. Och det är jobbigt och det gör ont och man vill inte riktigt. Alltså, så jag tror det är andra aspekter, även om man kanske börjar förstå att det är viktigt, så kommer det ändå andra känslor in som påverkar besluten för hur vi ska agera framåt. Jag tror... Vi pratar alltid om att det är en kulturförändring med digitaliseringen, men det är också andra aspekter som kommer in kopplat till synen på hur man jobbar demokratifrämjande, synen på hur man bemöter medborgardialoger, för den här typen av medborgardialoger är nya för oss som myndigheter. Så jag tror det är många saker som skaver som gör att det kommer att ta tid. Jag kan säga att det har blivit en positiv effekt, så att när nu nästa granskning är på gång, som vi vet om, så de som tror sig behöva vara med där och som är sakkunniga, de är redan på tårna och vi har kontakt med dem. Och de är liksom väldigt medvetna om att okej, då får vi ändra hela våra scheman då när det drar igång. Så att de har liksom sett det, men det här är ju då på kyrkokansliet på nationell nivå. Sen har vi en gigantisk organisation med jättemycket enheter. Och där släpar det efter. Där kan det fortfarande vara så att man tycker att jag kan väl debattera fritt, och det kan man ju, men debattera fritt interna frågor om kyrkan och problem, och sen förstår man liksom inte alls mekanismerna, att det kan liksom plockas upp och bli en jättenyhet som då vi får hantera. Så att vi har väldigt många olika nivåer, så det är både och för oss också. Jag har inte riktigt haft det problemet. Vi är så pass liten organisation, så att man har sett att det är bra att vi gör det här på Facebook. Plus att vi också är en räddningsorganisation, vilket gör att om du säger någonting om vår organisation så kommer det 10 sjöräddare springa och vill göra någonting. Så att man är van vid den här akutgrejen lite grann. Så. Okay. Någon fråga? Skicka uppåt. Där hatar ljudkillar när man skickar mickar. Jag tror det också, ja. Jag tänkte på att Jeanette Fors sa innan om att leda själva debatten till någon enskild kanal som man själv har kontroll på. Har ni jobbat med det på något sätt? Kort och gott. Ja, alltså vi såg ganska snabbt att vi hade jättestort behov av att ha en uppdaterad webbplats där vi hade en nyhet om det här. Vi la snabbt ut frågor och svar. Just nu pågår en granskning av oss och sen så fyllde vi på löpande hela tiden. Vi gjorde också flera inlägg på Facebook som länkade till den webbplatsen. Så att jag kan bara instämma med hennes punkt 3 eller 5 eller vad det var. Och vi gjorde precis samma sak. Vi satte upp en sida på vår hemsida där vi dessutom också vid något tillfälle fick, för då hade vi det på vår hemsida, kommentatorsmöjlighet på hemsidan direkt som vi fick spärra. För det tog inte stopp liksom. Vi har haft händelser där vi har valt att bara ta diskussionerna i våra kanaler. Vi har lite som Jeanette också pratade om, bedömt utifrån händelsernas natur. Lite som jag pratade för oss handlade också mycket om integritetsskyddet ibland. Och ibland är det faktiskt inte så lämpligt att kommunen bara dyker in i en grupp eller en sida och börjar kommentera. Att det är inte alltid så välkommet faktiskt, för att man har bestämt att man behöver som medborgare diskutera om oss utan oss.
Sen har vi haft händelser där vi faktiskt har gått in i specifika grupper som är utanför våra egna kanaler för att vi har sett att den händelsen har det behövts och där har det också oftast fallit ut rätt väl. Men där får man nog, som Jeanette säger, avgöra från händelse till händelse. Tack så hemskt mycket. En applåd till. Tack.